Vi måste fylla på. Du kan gå förbi. Och där har vi den. Tack. Kolla ner. Alltså, jag måste faktiskt säga en grej. Alltså, jag tycker ni är så... Gnistra och glimma, alla sover ensligt. Nej, jag kan inte göra en voice crack. Öppna lite till det. Där, där. Och så ser du, kollar du. Kolla mot Stina. Det är lite svårt. Låtsas bara. Alla får göra sin bästa dance move och ingen får hålla in kameran. Varsågod, 3, 2, 1, 0. Alla bara, nej, jag får inte göra. Nu kör jag. Nej. Okej, vi kör. Tror du mer kommer snacka om? Jag vet inte, snoppen kanske. Ska vi köra? Ja, okej. Varsågod.